var inget fel på den, säger ni, va? Ja. Fast du har lämnat in det. Tror du åker hit och lämnar en skrivare utan att det är fel på den här? Du, vet du vad jag tycker om Elgiganten? Ja, inte bara vi utan folket är ju också. Ja, men varför har vi inte längre en jury då? Varför är det, eller varför har vi inte folket som röstar? Varför är det en jury nu? Nej, men så här, Guldtuben är det är en verkligen, det är ju det som är kul med den galan, att den verkligen engagerar. Jag tror att... Nej, den engagerar inte längre när det är en jury, och det vet du också. Folk, alltså hur många, alltså det är nästan 90% utav folket som är vansinniga, som inte vill ha med den här galan. Vad skrattar du åt på riktigt? Har du ingen respekt emot dem som har hjälpt dig och grundat upp det? Har du ingen respekt mot de människorna, människa? Nu ska vi prata med om Guldtuben här, för det blir, annars kan vi stå i timmar, antar jag. Eller nu gav Jonna hälften lön. För ett uppdrag vi gjorde åt er som är kvinna. Men, nu är det, ja, men det vet ju du att du gjorde, så inte stämmer. Jag vet ju ingenting. Men så här, det får ni faktiskt ta. Du fejkade jävla fasad och ler. Ja. Alltså. Men kommer det gå på galan? Aldrig i livet. Alltså. Att du gick på min kompis som har ätstörningar och sa att hon var fet, hade feta ben. Kan du sluta? Nej, det var exakt det du sa. Sa du det eller inte sa det? Kan ni svara på frågan vad jag säger? Kan du säga att jag ni... Jag tjänar alldeles för bra pengar för att jag ska sluta på Hollywood-fruar. Do you understand that? Otherwise I would never sit at the same table as you. Jag säger en never! Ingen kallar mina kompisar för feta. Fattar du eller? Men varför slutar du inte Hollywoodfruar för då? Därför ingen säger till mina kompisar att de är feta! Fattar du? Get out of here, you're not welcome! Du, om det är någon... You're not the star of the show! Jag har aldrig sagt det! Get out of here! Jag har aldrig sagt det heller! Hörru! Jag kanske måste lyssna mer på Darren, för Darren bara, don't argue with stupid. You can't argue with stupid, you can't win. Jag kan säga så här. Ut med Åsa, men jag säger inte det på grund av att du skulle då skada mitt barn. Får jag fråga dig? Immediately if I got you out of my show. Keep your enemies close. Snälla, hörni. Du har redan gjort det. Varför det? Du pratar om hennes far. Shame on you. Nej, det gör inte alls det. Jag sa det som stod i rubrikerna som står här som du har tryckt ut. Du är för fan inte klok, Gunilla. Nej, men jag kan inte det. Du är inte klok, Gunilla. Snälla tjej, får du jag bara fråga? Du är fan inte klok. Hon kan inte prata om min man. Du har noll! Jag har väl ingenting om din man jo, att göra? Jag har väl ingenting med din jo, man att göra? Jo, du har pratat om vårat förhållande. Du är skild från din man. Han stod väl inte ut med dig? Jasså! Jävla bitch!
Varför är jag den enda som ska be någon om ursäkt? Jag är faktiskt den som blev utslängd. Finns det inte någon viss intelligens i att tänka att kanske att hon blev oskyldigt utslängd? Ser du, Maria, att jag inte vill att hon ska sitta här och vara ledsen? Alltså? Jag vill men inte det. Är... Ja, men vissa saker, Gunilla, säger man helt jo, enkelt men jag, hon inte. Groder eller inte. Hon får sitt barn. Du, Åsa, kan du aldrig... You shut the fuck up, säger jag just nu. Jag har ingen aning om jag kan få barn eller inte. Men var inte ledsen. Du är en sån jävla skit! Okej. Okay. Ska vi hämta handduken? Ja. Till nu har jag en $2,000 klänning som förstördes och makeup och allting. Jag kommer inte att ha en pressfotografering med Åsa. Alltså jag kunde ha blivit både blind och döv och stum. Jag kunde ha dött. Det här var ett mordförsök.